Ja, då sitter vi alltså på MS Örfararen och det är till en ersättning för MS Dux. Nu är vi på väg till Sandhamn. Och det ska bli en liten intressant tur för att där ska vi byta båt, nämligen efter en liten stunds väntan och kringvandring till Norrtälje. Så att dagens tur går alltså mellan Nynäshamn och Norrtälje.
hela Det är ytterst sällan jag köper
kaffe och så. Ja, då börjar vi tydligen närmast Ornö här och som det ser ut om man tittar ut genom fönstret där glottar så är det tydligen någon båt som ligger inne där som vi kanske väntar på helt enkelt, så att vi får se när vi kan lägga till här och sen bär det vidare mot, ja, vem vet vad. Thank you.
kvar bara några minuter. Thank you.
trappa. Den är bra när man är. Ja, vad tycker du om färden så här långt? Det är vågat.
Vi är alltså i Nynäshamn här och vi väntar på avgång med den båt som ska heta Sunnan. Alla är lite förvirrade bland passagerarna, men det är ju rätt okej ändå får man väl säga. Båten ska gå 5 minuter, men ja, man får se helt enkelt. Det kanske blir samma fartyg. Det ger sig. Då sitter vi alltså i Sunnan på väg, eller på vatten kanske man ska säga, mot Norrtäljehamn. Med ett fåtal stopp, vad man nu anser fåtal. Men han kommer jobba över en massa småbryggor eftersom det är expresslinjer kanske man skulle kunna säga. Så vi får se hur snabbt vi kommer fram och var vi stannar helt enkelt.
Fast.